jag ska pranka Mattias till han får ett utbrott på mig. Så jag ska ringa honom. Jag ska se hur många gånger jag kan ringa honom. Alltså jag skulle chans att få typ tre innan han blir så arg. Men vi provar. Ja. Ja. Hej. Hej, jag ringer från Klaras mobil. Ja, så är det. Vad gör du? Okej, jag tänkte bara, visst hade du köpt potatis så att vi hade det hemma? Yes. Okej, bra. Puss, hej. Vadå? Okej, nu ska jag ringa igen. Vad ska jag fråga om nu då? Ja. Hej. Hej. Var det kul på gymmet eller? Ja. Okej, gick det bra? Vem var det? Nej, jag undrar ju bara. Okej, nu ska jag fråga vad jag köpt för kroppsdel på gymmet. Mm. Hej. Jag tänkte bara, vad körde du för kroppsdel på gymmet? Kroppsdel? Ja. Men vad? Jag körde bröst. Okej, okay. Ja, bra, puss, hej. Hej, vad är det?